Tjena, tjena, välkomna till Fire Mike testar. Och jag har en sån här liten grov mogi någonting. Och det är wasabi. Så det kan bli intressant att se wasabi i sån här format. De blir gröna. Wow. Spana in läget. Så jag ska göra så här så vi får lite mer fjong i grejerna. Så här. Räka på lite ljus. Jag vet inte om ni ser det, men de är äckligt gröna. Så nu får vi se. Det var wasabi. Det var lite mer krydda i dem. Se vad som händer när man äter på stycken. Här kommer. Den här wasabin kommer att ta några stycken, ska jag se vad som händer. Det var gott. Hettar till det så här. Det lägger sig. Efter lite tag tar det ett gäng till. Det är gott. Driva ut här. De kommer hetta på bra emellan. Ja, bra krydda den. Mums. Den kan jag väl rekommendera. 10 av 10. Om du tycker om lite hetta i grejerna. Så in på dollarstore. In på nötavdelningen och bara greppa dem och betala. Och sticka ut. Ha det bra. Tjingeling.